så heller att han har fått högre krav. Давай все, удачи, не подумай. Men ni inte kunna lämna av, bara att det är satt i det helt här. Nej, så det händer att det händer att det här, Thank you.
känns nära. Jag tar emot er med några andra minoriteter. Så den här kampen är väldigt, väldigt viktig att vi ska stödja. Därför vi ska aldrig glömma Massa, Gina, Amini som har blivit en av dem i bräcken i den kampen på sidorna. Hela världen här. För att de är reda på islamistiska staten i Iran och i Turkiet. Och de är helt enkelt tystna ner. Var är de? Varför finns de inte här idag bland oss? Thank you.
Thank you.
Som sagt. Vi bor på Körsbergsvägen. Thank you.
No, era por nada, la que había. I need
хотела спросить, но когда будешь thank you.
性があるとしたら、はい。
Kom igjen, du kan se det.
depends. Den sekunden här, det som jag tror. Det
Thank you.
Thank you.